Jag kom ur en sexårsperiod då jag skrivit som i trans. På kvitton jag hittat i fickan och i morgontidningens marginaler. I telefonens anteckningsfunktion och en gång på min dotters arm. Men efter att mina två senaste romaner rönt vissa framgångar. Jag hade äntligen fått en läsekrets att tala om och nominerats till flera priser. La jag plötsligt bara av. Efter 20 år i den diktade världen såg jag inte längre någon verklighet att skriva om. Och när jag bläddrade bakåt i anteckningsboken fann jag bara ekivoka teckningar, barnens önskelistor och tänkbara konspirationer mot Olof Palme. Jag sökte i diktböcker utan att finna, och när jag gick ut i nätterna var någonting dött. Jag såg inte vilka människorna var. Det fanns inget språk, inget inre. Jag letade överallt efter språk. Och det var en av de nätterna i maj 2017 som jag träffade Splendor på Babylons uteservering. Och det var väl där någonstans som jag förstod att jag inte skulle kunna sluta innan jag hade skrivit ner allt det här. För berättelsen om paradiset var bara en del av en större helhet. Jag hade varit med om det han berättade. Han hade varit i mina rum. Och jag bad honom sluta en gång till. Påstod att han var drogad. Men istället för att svara ledde han ut mig och min bror i solljuset. En galvaniserad ståltrappa sköt upp kyla i trampdynor och husen på berget var inte byggda än. Mamma och pappa, där, framför garaget, de var yngre än jag är nu. Och han hade fler ord, de var helt vardagliga och ägde inte någon mening förutom för mig. Så jag fick höra dem, där, då, sommaren 2017 på Babylons uteservering på Södermalm i Stockholm. Samtidigt som jag stirrade på mina föräldrars läppar, ögon. De satt i utemöblerna och ingenting spelade någon roll längre. Jag kan inte beskriva det på något annat sätt. Jag var där och han också. Så jag ställde mig upp och sa att han var en sjuk människa. Jag sa att han skulle brinna i helvetet och att det inte fanns något paradis för honom. Sen gick jag iväg bort längs grusgången. Över Götgatan och de skallrande ölhorderna på Medborgarplatsen. Ner i Bofills båge, förbi Södra station och plockade upp telefonen flera gånger utan att veta varför. Jag tittade på husen. Jag gick tillbaka. Det var som om jag aldrig sett hus förut. De var så futtiga, tankar i någons hjärna, förverkligade men aldrig perfekta. Sen gräsmattan i Bofills båge som plågades av sommar och små gäng av ungdomar och missbrukare som satt eller låg utspridda i mörkret i svarta kluster. Jag gick flera varv, räknade åren sedan jag kom hit. Och just då, det varade ungefär en halvtimme, var det som om jag vistats på just den platsen i hela mitt liv. Som om jag skulle bli kvar där för alltid. Vi är skuggor. Vårt perspektiv är falskt och ingen ska komma ihåg oss. Pappa skulle aldrig ha visat mig stjärnhimlen. Nätter ledde mig till natten i kanten av den sönderbrända gräsmattan. Till natten när jag skriver det här. När jag var barn var de gamla så gamla. Deras ögon tårades fast man inte förstod varför. Och moln av ladusvalor täckte himlen ovanför sågverket. Hemmet för föräldralösa omvandlades till ett hem för utvecklingsstörda. Sen revs det. En pojke stack ut sin barnhand genom staketet och ville röra min pilbåge. Jag slängde den i forsen. Jag kunde ha fortsatt att drömma att jag var en annan. Men jag skulle ändå ha kommit hit. Till den här natten, in till den svedda gräsmattan nedanför Burger King. Sen gick jag ut. Det var verkligen natt nu. I grusrunden på toppen av Kronobergsparken satt servitrisen från Hirschenkeller och hånglade med en ung afghan. Och de måste trots mörkret ha sett att jag inte bara tände cigaretten.
utan också försökte sätta fyr på några hopvikta papper som jag just halat upp ur rockfickan. Men lågan blåste hela tiden ut. Jag brände mig på fingret. När jag försökte ett tag tittade jag upp på dem. Och jag vet inte, jag såg väl hjälplös ut. För servitrisen vek undan benet från afghanens och strax kände jag hans ansikte liksom vid sidan av mitt. Jag tittade på servitrisen. Hon satt kvar på bänken med händerna under låren och såg på mig som på en som aldrig ska komma fram. Sen tog afghanen de tunna sidorna ur min hand och halade upp en egen tändare. Tittade på mig en gång till. Knycklade ihop dem för att få värmen att fästa. Bad mig hålla och fick fyr. Vi stod kvar så tills det sista vita började förkolnas. Sen var jag tvungen att släppa det som blev kvar mot marken för att inte bränna fingrarna. Och så fattade jag, men orkade inte ta in det, att jag inte fotograferat av sidorna. Jag som den sommaren och hösten tog bilder av allt. Mitt ansikte 1000 gånger. 4 dikter ur Lars Noréns Stoft och Knuts händer på middagsbordet och det röda himlafenomenet över Västerbron. Sen gick afghanen tillbaka och satte sig bredvid servitrisen. Jag nickade till tack, fick nickar tillbaka. Gick sen ner för backen mot Hirschenkeller, såg ljusen från Fridhemsplan och köpte 2 Grängesberg i baren. Mässade som en galning ända tills de stängde, upprymd, ändå död.